Sorry, men hej och välkomna till en video. I alla fall. Här. En sån här har dykt upp. Jag har en innan. Den var på 200. Jag hittade den hemma hos mig på Insons. Fick jag den. Den är rätt rare. Och den är rätt... Ja, här framme. Så... Den heter Sky Mooney. Sky Mooney, något sånt. En Spiro. Har du över 300 så tar jag dig 210. Ja. Vi skulle... Ja. Men vi ska ta den och hoppas det blir bra. Huga chiga chaga, huga chiga chaga, huga chiga chaga. Jag vet, jag ser bara att den är här. Där. Så i alla fall. Den är mycket nära. Jag har den så väl. Jag hittat massa sådana precis som det. Så det är bara den som är bra i näten. Det var en förut innan i näten, tror jag den heter. Men i alla fall. Där ska jag komma upp där. Varför dyker den aldrig upp? Där är den. Sky 200 också. Den är också på 200. Så den kan flyga upp så här högt. Så den får great one. Nice. Blir det? 1, 2. Vi får nog den. Oh my god, den hoppar djur. Nej. Så smiter den. Så prenumerera, gilla och kommentera så. Hej då.